Jūnei Bertil Nagubu, Einga Jae. Jag heter Kai Arne och jag är Bertels akusjörska. Jūnei Bertil Nagubu, se ei olen minä. En tulen piina teidät ja sanoa kaikki sama på finska. Olen Kai Arne ja Bertelin akusjörska, eli barnmorska, siis vastaanotto täti, kun Bertel syntyi ja sanoi plopp. Jag önskar er välkomna till Nagus 11:e potatisfestival som ordnas av Multikultti. Redan 2005 insåg Multikultti att Nagu potatisen är världen mässa i form av en festival och en familjefest. De vita päron från Nagu är originalet som sedan blivit förebild för ett antal andra festivaler i vårt gemensamma fosterland. Moikka kaikille, me ollaan Sandy and the Sun. Ja me aloitetaan meidän laulusesonkin täällä tässä tänään. Je revois mille enfer délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends de la musique, les cris, les rires, qui éclatent et répondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi de son pari, je reste là. Quand soudain je me retourne et se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Det viktigaste på De vita päron Nagus potatisfestival är Nagus goda potatis. Köp den, ät den, ta bilder av den. Ei ehkä tiedä, että suomen kielen sana peruna tulee nauvon kielen sanasta pärun, siis päärynä, eli päärön, mutta lyhyellä äällä. Bertel bad mig lyfta fram tre Nagu-highlights som alla är gratis och enkla att se för gammal och ung. Jungfrudansen, Västerholmstigen och Smörasken. Jungfrudansen är en gammal stenlabyrint på 2 kilometers avstånd ditåt i Finnby. Nå, varför heter den då Jungfrudans, kanske ni undrar? Jo, alla damer som går igenom labyrinten och sätter sig på stenen i mitten blir jungfrur på nytt. Västerholmstigen on luontopolku, joka alkaa 500 metrin päässä ja vie pronssiaan hautaan. Smörasken on kauempana, ensin 6 kilometriä Höksaariin ja sitten lautan jälkeen taas 6 kilometriä Kamskaliin ja ylös vuorelle, jossa on iso lohkare, joka muistuttaa voirasiaa. För dem som vill ha fortsättningskurs i Nagu-turism rekommenderar jag Pensar Syd och Ängsö. På Ängsö söder om Fagerholms fyr finns resten av ett koncentrationsläger, förlåt, fångläger från 1918. Ni hittar dem bland annat på Nagu Kajaks karta. Det finns många fina utmärkelser här i världen. I Tyskland finns det en utmärkelse som heter Pour le Mérite. I England finns det Strumpebandsorden och i Finland finns det Finlands vita ros. Nagus finaste utmärkelsetecken är potatisknölen. En gyllene kronbeprydd potatis. Den är gjord av Nina Viala Lord och den ges åt en nagubo som har gjort sig speciellt förtjänstfull i sina insatser för sin omgivning. Åsa Rosenberg. Nu blir det snart tid för festivalens huvudpersoner, Evita och Evert Perron.
Jag vill tacka alla som har uppträtt, alla som har hjälpt till, alla försäljare och framförallt publiken. Tack, Titus.